Ja, Margot Wallström, nu är du med i VU igen. Hur är det för dig? Ja, det är jätteroligt förstås och spännande och hedersamt. Vilka politiska frågor tänker du lägga dig i nu? Ja, i VU måste man ju lägga sig i alla frågorna så att det blir ju tillfälle att bli uppdaterad på mycket av inrikespolitiken förstås. Men jag för ju med mig de frågor som jag jobbar med dagligen så att jag tror att vi förhoppningsvis bättre kan länka ihop dem också. Har du någon hjärtefråga som blir liksom, det här kommer du driva hårt? Med frågan här som handlar om jobben, det kommer ju fortsatt vara vår viktigaste uppgift och den berör ju allt annat i samhället också. Det är en trovärdighetsfråga för Socialdemokraterna.